på våren är det dags för parning. Hanen sitter på honans rygg. När honan ligger rommen i vattnet sprutar hanen sädesväska över den. Nä? Efter ungefär 14 dagar simmar småänget ut och det andas med gälar. Ni vet, gälar! Nej, Ingvar, gälar! Efter ett tag börjar bakbenen växa ut. Groddyngel växer och får svans och ben. Nu utvecklas frambenen och lungorna. Och groddynglet går upp till ytan för att andas luft. Vad tog han vägen då? Åh nej! När grodan är vuxen kan den leva på land och i vatten. Du fångar insekter med sin långa tunga. Men det kan också äta sniglar och maskar. Återvänder till vattnet.